Hej på er, Rickard här och välkomna till min kanal och god fortsättning på det nya året 2024. Detta här ska bli ett fantastiskt år hoppas jag, med många spännande grejer. Och jag hoppas ni kommer att gilla det jag gör. Och det jag ska börja med nu, det är det här vinterprojektet som vi skulle köra tillsammans. Jag och Karsten och Simon. Nu har Karsten hoppat av så han blir inte delaktig i det här. Så det blir bara jag och Simon. Och nu har Simon redan byggt färdigt sin grej. Och det är en hovercraft. Och därför tänker jag, ja men då får jag också bygga en hovercraft. Och därför kommer de här motorerna väl till pass. Och de här propellrarna. Så min plan är att bygga en jättecool hovercraft som jag hittade på YouTube. Och ja, den är cool alltså. Och jag har inte sett någon annan som har byggt en sån. Folk har byggt jättemånga olika hovercraftar. Men den där från 1960. Jag har aldrig sett en sån. Så såklart ska jag försöka bygga den. Detta kommer att bli ett budgetbygge. Men jag ska få den till att fungera. Jag har två sådana här motorer. Den ena ska då driva en sån här propeller som ska sitta här till framdriften. Okej? Och den andra motorn ska driva denna fläkten. Och det är för att fylla med luft då. Och varför ska jag ha den och inte den andra propellern? Nej, för jag har fått höra av många, bland annat han jag köpte propellrarna av, att såna här fungerar inte bra till att fylla luft i en hovercraft. För där behöver man ett övertryck och det skapar en sån fläkt, inte denna propellern. Han har nämligen försökt själv. Så att då är det ingen vits att jag håller på att klöda med detta och inte får till det, utan jag går direkt på rätt sak. Så det är det vi ska börja med nu. Jag hoppas ni kommer gilla detta projektet. Jag hoppas ni kommer gilla alla andra projekt. För detta året kommer att bli lite annorlunda. Och det kommer inte bli en massa Lidl-tester och sånt. Det är jag liksom färdig med nu. Det har varit kul. Men det är inte det jag vill hålla på med. Jag vill bygga grejer. Och om gudarna vill och allt annat vill och ni vill, så kommer det även bli filmning i Peru senare detta året. Och jag tror att ni kommer att tycka det är roligt. Vi åker inte dit för att det ska bara bli semester. Såklart åker vi ner för att träffa vår familj. Rocio har ju familj där och jag anser det som min familj nu eftersom vi är förlovade. Fantastiska människor. Och sen ska vi eventuellt få låna ett hus ute på Vischan av hennes systers man. Och ska vi bo där en period och så ska ni få se hur det är att leva lite off-grid i Peru. Det tror jag kan bli jättehäftigt. Så jag hoppas verkligen att ni vill följa med dit och följa min kanal fast det inte är i Sverige. Okej? Nej, nu ska jag inte babbla mer. Nu ska vi börja med detta. Och för att få på den här propellern så måste man borra hål i den. Och det är lite läskigt. De är inte jättedyra de här propellrarna. De kostar ungefär 2000 kronor styck. Och det är egentligen inte mycket om man tänker efter vad en propeller till ett RC-plan kostar. Ja, adapterplattan som ska sitta på. Ja, hur ska vi sätta dem? Så. Sådär, det gick hur bra som helst. Jag älskar min fräs, den är suverän. Både som pelarborrmaskin och fräs. Och sen köpte jag ett nytt borr idag bara för att det skulle bli perfekt borrat. Man vill inte stå och borra i den här fina propellern med ett skevt eller slött borr. Och sen så var det även ett träborr.
Alltså inget vanligt borr man borrar i stål med. För att risken är ju när du kommer ut på baksidan att du börjar flisa sönder träet. Så därför köpte jag träborr. Nu är det så här att om ni inte vet så är det snöstorm ute. Det är helt kaos. En kamrat, Mattias, han har suttit utanför Hörby på E22, han heter det va? Han har jobbat i Kristianstad idag och skulle hem till Malmö. Och jag ringde han för 1,5 timme sedan och då hade han suttit i kö i 4 timmar. Ha? Ja, det är helt sjukt. Och anledningen var att det blåser så mycket så att snön blåser och lägger sig i stora drivor över vägarna. Så folk kommer helt enkelt inte fram. Den här adaptern måste jag använda eftersom att centrifugalkopplingen ligger längre ut än infästningen för propellern. Så om jag fäster den här så kommer den slå i både i startmotorn och i centrifugalkopplingen. Därför använder man en adapter som ska sitta här. Så. Men nu har jag inte skruvar som är tillräckligt långa. Så det måste jag skaffa. Och sen snurrar denna motorn på det hållet. Och hur vet man det? Ja, det är enkelt att kolla. Det är bara att dra här. Så ser vi att centrifugalkopplingen går åt det hållet och då kommer det hjulet göra det också. Och då ska propellern snurra så. På det hållet. Så den ska snurra på samma håll som om att den satt längst fram på ett flygplan. Fast här har den nog motorn framför sig. Så det blir lite konstigt. Då ska jag ha en sån skiva. In där. Adaptern. Och sen ska den sitta fast där. Sen skulle man väl egentligen balanserat den här propellern. Men vi får se. Nu måste jag då ta bort den här axeltappen eller navet där axeln satt. För den drevs av en elmotor innan. Så jag ska plocka isär den, sätta upp den i fräsen och fräsa av hela det här huvudet. Det är tanken. Sen ska jag 3D-printa en adapter som passar i det här hålet när jag har flyttat ner det hålet hit. Och sen ska jag göra likadant som jag gjorde på propellern. Sätta den adaptern och så borra efter den. Ja, så där kommer 3D-printern väl till pass. Men först så ska jag markera upp alla bladen. För jag ser att här sitter små vikter så de har balanserat den. Ja. Så då ska vi markera upp så att de hamnar på rätt ställe igen. Lite aceton. Ett. 2. Så ja. Ha! Nu blev jag chockerad. Detta var ju en väldigt konstig patent. Här kan man ju ställa bladens vinkling helt steglöst. Det var egentligen alldeles fruktansvärt idiotiskt. Ha? Oj, oj, oj. Ja, ja. Får vi se hur det ska gå att sätta ihop det. Då kan de faktiskt ligga där. Så kan jag ta av dem en och en, tvätta dem. Det gör vi. Så, här är ju en fin vall här. Herregud. Det är helt igensnöat. Det är bara att ta sats.
Alltså denna bilen är jättebra. Jag älskar den bilen. Men den är skittråkig på vintern. Fast man stänger av traction control eller anti-slir så går det inte att drifta med. För den stoppar ändå. Ja. Jag får väl köpa en Volvo och leka med. Men jag klödar lite grann. Men så är det ibland. Nu ska vi stoppa den i printern och se hur det blir. Om det passar. Och vi kör den i min Creality K1 såklart. Stoppar vi in den där. Nej, vi behöver inte installera en uppdatering just nu. Så, USB. Den. Vi behöver inte kalibrera för det är bra. Print. Så, här har vi adaptern. Det gick jättefort att printa den. Och jag diggar den nya printern alltså, det gör jag. Ska ni köpa en 3D-printer så kan jag rekommendera er att ni går in och tittar på den. Creality K1. Den är hypersnabb alltså. Och den kommer färdigmonteras. Man behöver inte bygga någonting. Man lyfter ur den ur trälådan den kommer i. Följer instruktionerna, plockar bort några låsningar och sånt. Typ som på en tvättmaskin när man köper den. Och sen så bara startar man den och sen så kalibrerar den sig helt själv. Fantastisk maskin. Så att, ja. Det förändrar världen, det gör det. Och den här ritar jag exakt 28 mm. Och hålet är 28 mm. Så då kompenserar ju slicing-programmet och 3D-printern. Ska vi se här. Kolla. Fy fasen alltså. Det är perfekt.
Det är som en trappstege. Kan man flytta här. Men de låter jag bara stå så. Så använder jag dem som en bock. Sen har vi den här som vi lägger uppe på. Och så har vi motsvarande trappstege här som passar i. Lägger den så. Och så hittar vi ett trappsteg som passar så den är någorlunda i lod. Så kan vi spänna fast här. Spänner vi lite. Och så bankar man så att den sätter sig. Spänner vi lite till. Eftersom detta nu är aluminium och det är ett öra. Eller man kan ju knäcka det här så att allting här utanför axeltappen eller den bussningen blir ju som ett öra som man kan knäcka. Så vi får inte spänna för hårt. Så. Sådär. Nu ska ni få ett riktigt bra tips. Mina ögon, de är inte alls lika bra som de en gång var. Och det är ganska frustrerande. Så när man ska göra grejer där man måste se bra så räcker det inte med vanliga glasögon. Och då ska man passa på när Lidl har såna här. Alltså glasögon med jättemycket förstoring. Så sist jag var där och fick se dem så köpte jag 3 askar. För de är helt suveräna. Jag hade ett par svarta som höll väl i 2 år sedan knäckte bågen. Men nu har jag 3 på lager. Jag tror de kostar 69 kronor. Så ser ni sådana på Lidl, köp. De är helt suveräna. Och speciellt när man svetsar. För då kan man sitta jättenära svetsningen. Speciellt när man tiggar och miggar. Och så ser man vad som händer i svetsbadet. Och det är det som är hela grejen med att svetsa. Att man ser vad som händer. Man ska titta ner i smältbadet. Sa jag svetsbadet? I smältbadet. Alltså där metallen smälter. Och så ska man då se så att det smälter ihop ordentligt. Och ser man inte ordentligt så blir det kattskit. Eller fågelskit. Med ett par sådana här så blir det mycket, mycket lättare. De förstorar, vad står det? Plus 160%. Jättebra. Och här är det ingen fara med att spänna åt eftersom att den ligger stumt ner mot arbetsbordet. Den hänger inte i luften. Och nu kommer jag inte arbeta med denna, så den låser jag fast. Så sitter den fast. Nu ska jag då köra med ett fräshuvud med 4 skär, så det kommer att gå tungt. Så då ställer jag denna på låg. Sådär. Och då gör den 1500 varv. 3000 på hög. Och för att hitta 0 så tar vi en bit papper. Häller vi lite vatten där.
Och så startar jag nu och när då den hugger tag i pappret, då är vi på 0. Där hörde vi till och med det. Så backar vi ut. Och så sänker vi, vi börjar med 2 mm och ser hur bra det går. Ja, detta är helt fantastiskt. Jag tog 4 mm det sista skäret. Och det går hur bra som helst. Så verktygsboden säljer bra grejer. Det ska jag lova er. Både skäret och maskinen kommer från verktygsboden. Funkar jättebra. Maskinen heter BF20V. Och här är skäret som jag använder. Och även denna satsen kommer från verktygsboden. Harlingen. Så, nu ska jag montera ihop det här. Och här kan vi då se att det finns 4 vinklingsinställningar på bladen. Och där har vi då en guidepil. Där är en inställning. Och där är en. Och där är en. Och där står de ju jäklar i det. Men jag tänker det räcker med 1:an där. Så sätter vi alla där så blir det nog bra. Ja, blir inte detta fräckt? Men som ni ser så är ju bladen alldeles för nära motorn. Så jag behöver en tjockare adapterplatta. Närmare bestämt 50 mm. Och den håller just nu på att printas där hemma. Sen kommer inte denna varva mer än, vad är det? Strax under 3000 varv. Så jag tror det ska gå bra. Ja, det är jättekul detta. Nu har jag varit på Industriteknik i Eslöv och köpt skruvar till propellern. Eller verktyg online som det också heter. Och till er som bor här i trakten så kan jag rekommendera att ni besöker Industriteknik eller E-tech. De har jättemycket fina grejer. Och ett stort sortiment av skruvar, muttrar och fästelement. Ja, blir inte detta läckert? Då vet inte jag alltså. Herregud. Ja, där har vi den. Och sen så har vi den andra här. Ja, detta är hur kul som helst. Ja, jag hoppas verkligen att ni tycker detta är spännande. Det tycker jag. Nu kommer det ta en stund att bygga färdigt denna. Men det ska inte bli så många avsnitt, det lovar jag. Den ska bli färdig så fort som möjligt. Så Simon kan komma hit och vi kan ha lite skoj. Och förhoppningsvis medan det finns snö kvar. Vi får se. Ja,
Tack ska ni ha för att ni kollar på min kanal, så ses vi snart igen och till dess får ni ha det fantastiskt bra. Och glöm inte att prenumerera. Hej!